Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emily. God morgon allesammans. Nu blir det äntligen en vlogg. Det var jättelänge sedan för att jag har som sagt inte haft så mycket tid. Hej, god morgon Marco. God morgon. Det jag ska göra nu, det är att jag ska gå och tvätta av min skoter. Det är därför jag har med min hink, för den har faktiskt sålt nu. Det kommer en och ska hämta den sen. Och den har stått i garaget, jag vet inte hur länge. Så den är jättedammig. Efter det så ska jag och mamma åka till Ki och köpa julklappar. Snygg nyckelring på garagenyckeln. För att det är snart jul och eftersom det är corona och gränserna antagligen kommer vara stängda. Jag vet inte hur det blir i jul. Så måste vi köpa julklapparna nu ifall vi måste skicka ner det till Sverige. Det mest positiva idag. Nu ska ni höra. Det mest positiva idag. Det är att jag hatar ju. Alltså det värsta som finns. Det är att tvätta fordon. Och laga mat. Men idag ska det bli skitkul. För senare ikväll ska jag tvätta Volvon. För den ska läggas ut till salu. Men jag har ju bara använt Volvon en gång. Sen har jag tagit pappas Passat varje gång. För att jag tycker Volvon är så himla ful. Så nu har jag övertygat pappa om att vi lägger ut den till salu. Jag kör Passat. Jättebra idé tycker jag. Han kan gå med på det. Men jag måste tvätta den och göra rent den. Innan vi ska sälja den. Jag fattar liksom inte. Varför måste jag tvätta den först? Kan man inte bara sälja den som den är? Men nu, skotern. Det är lite mörkt här inne i garaget. Men där står skotern. Pappas skoter står inne i hörnen där med massa skit på. Nu ska vi se. Herregud, hur ska jag komma in här ens? Den står så bra till här med massa plank och grejer här, tycker jag. Det är ju en del som har frågat, vad ska jag köpa för skoter nu? Ska jag inte köra någon skoter i vinter? Och jag ska faktiskt inte ha någon skoter nu. För anledningen, alltså jag hade ju lust att sälja den och byta skoter ändå. Så jag hade nog sålt den nu i alla fall. Men nu kommer jag inte att köpa någon ny. Eftersom jag behöver pengar till utbildningen. Oj. Så jag kommer att vara utan skoter i år. Men om det blir så att vi kommer att åka till Idre. Vi får se hur det är med corona så. Men om vi åker till Idre så finns det skotrar att hyra där. Jag kommer nog åka skoter i vinter om vi åker till Sverige. Men jag kommer inte att köpa en egen. Jag har aldrig tvättat min skoter. Jag känner så här. När man köper en begagnad skoter, då får man räkna med att den inte är helt ren. Så känner jag. Och ligger du här och sillar? Jo. Hej, bullibuddy. Hej. Vad hände nu? Skälpte du? Åh. Är det skönt? Men jag måste åka nu, ser du. Marco, du får vara hemma med pappa, du. Hallå! Nej, han hörde inte. Okej, då kör vi. Kolla, nu sprang Marco. Ja, och han kommer inte in nu. Gå och släpp in han då. Kolla. Marco tycker inte om när pappa startar. När pappa startar sina bilar. Han springer in då för att det smäller och dånar. Så nu sprang han till dörren. Jag tar benen, ja. Ska ta den? Nej. Den? Nej. Den? Nej. Hör du den nydliga ljuden? Ja. Kan jag ha den här till skolan imorgon? Du kan få backa lite fram och tillbaka på gården. Bara för att känna dig lite fräsch. Men sen kan du ta din röda fula Volvo som står där. Den ska säljas. Det är hundbajs på däcket. Awesome! Kan du tvätta på. Nej, inte fan. Jag tar den här bilen till skolan. Okej, då åker vi till Ki. Vad vill moderat du? Moderat pengabruk, tack. Magda? Tänk på saken. Hej, ska köpa julklappar. Vad köp en whisky, ja. Moderat för mig och moderat för dig, det är olika. Vad betyder moderat pengabruk? Inte så mycket. Det betyder inte socialdemokrat. Hejdå, ha det. Köper du en Lafroig eller? Ja. Tusen tack.
Hejdå. Han är så jobbig. Kolla om det går han till sin bil. Då är vi framme efter lite om och men. Vi kör fel, som vanligt. Och sen så använde jag typ 10 minuter vid parkeringsautomaten för att touchen funkar inte. Och jag hade egentligen lust att bara ta nyckeln och åka och parkera någon annanstans. Han som går bakom plingen på oss. Ja. Mamma har köpt några julklappar nu. Jag kan ju tyvärr inte filma så mycket nu när vi handlar julklappar. För att folk tittar ju på våra filmer. Men kolla, jag måste visa en sak som vi precis såg. Yummy Heaven. Kan vi gå in där sen? Nej. Yes, please. Nej. Yes. Vi gick in på normal och jag kände lite spontant så här att jag ska färga håret rosa nästa gång jag ska färga det. Nu har jag lagt i 6 stycken. Så måste bara hitta en blond till utväxten. Och mamma står här och ska ha... Skulle du ha en sån här eller? Det är snart jul. De här är coola. Nu blev jag lite osäker på om jag ska ta grön eller rosa. Du tycker grön. Men jag tror att jag ska fråga på Instagram. Vi gick ut från centret igen. Det var proppfullt med folk. Så vi ska bara in på matbutiken och köpa något att dricka. Sen åker vi hem. Bara med en öl. Vi gick ju in på butiken då, jag köpte en lakris för mamma skulle ha något att dricka också. För att vi kunde inte gå mer inne på centret. Jag säger så här, att det är inte konstigt att corona sprider sig. Alltså för att folk tar ingen hänsyn. Kolla kön där, ser du, i godisbutiken. Jag hade så lust att gå in i godisbutiken. Vänta, ni måste se, jag måste filma, kolla här. Kolla. Jag vet inte om det syns i kameran, men i det där fönstret, det kryllar av folk. Men vi kunde inte gå in där. Och jag ville in där, för att där är folk överallt. Och det står pilar i golvet vilket håll man ska gå. Och folk håller inte pilarna. Det står man får inte gå förbi rulltrappan. Och folk går förbi rulltrappan, så vi bara nej. Du kan seriöst inte köpa det där godiset där folk hostar i. Jo. Oh. Nej. Så det blev ingen godisbutik på mig. Jag blev nästan klar med julklappar då. Men vi får ta resten senare, för att det är kaos. Jag fick mig en lakrits då. Det är alltid något. Home sweet home! Jag kanske inte ska filma så mycket där för det är julklappar där. Hej, vi har köpt något till dig också, Marco. Vi har det! Titta vad du ska få! En bajskorv! Vi köpte något till dig! Jag behöver dricka hela ikväll, tror jag. Ja, jag sa det till mamma också. Ja, det räcker en dag. Vi beställde skor! Vi har beställt skor! Det kommer i posten i ditt namn. Beställt vadå? Skor! Då kom vi äntligen hem och jag tänkte visa er vad jag köpte idag. För att det var ju så himla mycket folk i Ski, så vi åkte ju därifrån. Men då åkte vi till på Slitu istället och handlade lite där. För där var det nästan ingen folk. Jag kan ju tyvärr inte visa julklapparna jag köpte, men till mig själv så köpte jag på Rituals 2 såna här tvålar. De är skitbra för att när man sprayar, eller när man tar ut lite, så blir det blir liksom skum. Den är skitbra. Wow. Ja. Och en handkräm. Den här har jag faktiskt i tvål från förr och den luktar jättegott. En hårsnodd. Fan vad tungt. Sluta nu. Och mascara. Det här är bara sån tråkiga saker. En skrivblock. Jag kunde inte riktigt bestämma mig för om jag skulle ta färre hår i rosa eller grön. Så jag la ut på Instagram och ni röstade fram rosa. Så då köpte jag 6 rosa hårfärger. Och hon på butiken när jag kom till kassan så säger hon: åh, vilken cool hårfärg du har. Jag bara tack, men nu ska det bli rosa. Och så sen en blekning till utväxten. Kan du sluta prassla med ditt godis nu, tack. Milky Way pålägg. Milky Way pålägg. Ja, wow. Ja, wow, vad gott. Jag har köpt Milky Way pålägg. Och sist men inte minst så ska jag bli miljonär igen. Jag trodde du sa att du skulle banta. Ja, jag gör ju. Jag bara äter 3 choklader idag, annars skulle jag äta 5. Jag ska bli miljonär, alltså jag kan köpa loss Passaten. Åh, oh, vilken mjuk och god konsistens. Åh, oh, gud vad gott. Kan ni föreställa er att äta rostad macka? Kan jag sluta hamra där ute? Rostad macka med den här på så att det smälter lite. Eller ta på det här och sen in i ugnen. Åh, gud vad gott. Day 2.
God morgon allesammans, ny dag. God morgon! Det regnar ute så det blev tyvärr inte så att jag kunde tvätta Volvon även fast jag hade jättelust att göra det, men tyvärr. Så istället så ska vi packa in lite julklappar, vi har börjat lite här. Lite julklappar till Mimmi, Daniel och Vincent. Lite till farmor. Och så har vi lite mer på golvet som vi inte har packat in än, som vi ska börja packa in nu. Jag tycker norsk julbrus smakar mycket, skit. Mycket bättre än svensk julmust. För vet ni vad? Svensk julmust, den smakar typ en blandning mellan bark och öl. Den här smakar Villa Färis. Den är jättegod. Ja, och Villa Färis, den dricker man på sommaren. Vem är det som dricker bark då? Det dricker man året runt. Julmust smakar, jag tycker det är så äckligt. Nu är det ju så här att jag skulle ju egentligen tvätta Volvon idag för att den ska säljas. Och jag skulle av hela mitt hjärta verkligen göra det. Men det har regnat i hela dag så tyvärr så gick det inte. Och nu är det mörkt och nu måste jag åka tillbaka till skolan. Skulle gärna ha gjort det annars. Ja, det går nu. Förresten står benen i vägen för Passaten. Vet du vad det betyder? Det betyder att du får flytta den innan du kan åka. Det betyder att jag måste ta benen. Åk! Houston, we have a problem! Passatnyckeln är borta. Kan jag få den? Jag har inte den. Var har du lagt den? Jag har inte lagt den. Du har bytt däck på bilen. Åh, kära grak, jag kan inte låta bli. Du sa jag i min film som jag spelade in förut att du skulle fan inte komma undan annat än att du skulle tvätta däckerna i alla fall. Har du gjort det? Det har ju regnat. Du vill väl inte att jag ska köra Volvo? Nej! Kan jag få Passat? Jag vill inte. Kan jag få Passat-nyckeln? Jag vill inte köra Volvo. Har du tvättat däckerna va? Ja! Du har ju inte det. Kan jag få Passat-nyckeln? Fan, jävla skithål. Tack! Fräscht. Fan, vad äckligt det var på den där toaletten. Jag vill inte ta på någonting där inne. Och det hängde bajskorvar i toaletten. Åh, det var så äckligt. Då var jag tillbaka på skolan igen och det var allt jag hade för den här gången. Det var ett tag sedan jag vloggade nu och det kommer antagligen att ta ett tag innan det kommer en vlogg till. Men tack så mycket för att ni tittade i alla fall. Nu ska jag faktiskt läsa lite och sen ska jag sova för jag är skittrött.